Hallå där. Ja, vi svenskar kan med rätta vara stolta över Volvo och Saab. Saab var tidiga med framhjulsdrift. Saab återuppfann turbon som nu sitter i nästan alla bilar. Och listan kan göras lång på innovationer som gjorde bilarna bättre. Men ibland så gick det lite för fort, som när den här Saab-modellen kom. Den var så full med fel att efter att vi hade tagit upp det i Trafikmagasinet så lovade Saab att förlänga garantin, och inte nog med det, man skulle också byta in utan kostnad defekta bilar. Och vi ska prata med ett par som inte bara förlorade bilen utan också losade 60 000 kronor på bilen. Nu kör vi det här. Hej och välkomna. Ja, idag ska vi berätta om paret som köpte en ny Saab 900 och förlorade både bilen och 60 000 kronor. Minns ni när vi för ungefär ett år sedan avslöjade felen och barnsjukdomarna på nya Saab 900? Ja, vi ska titta vad som har hänt sedan dess. Ett extra garantiår, ja, det skulle ju rädda Saabs förlorade heder. För bilen var inte färdig för serieproduktion när 94-orna började säljas. Mängder av fel har drabbat bilen med upprepade verkstadsbesök som följd. En för snål tilltagen drivrem som slets av innebar att bilen måste bärgas, bromsarna tog dåligt i regn, värmefördelningen i kupén var urusel och den första årsmodellen, ja, den var ganska allmänt slarvigt hopsatt. Ja, problemen bedömdes så allvarliga att Saab Opel-chefen här i programmet lovade bot och bättring. Vi har sagt till våra återförsäljare att man kan reklamera alla fel som inte är hänförbara till normal slitage som goodwill under en tvåårsperiod och därutöver normal goodwill. Men är inte det i praktiken en förlängd garanti? Jo, i praktiken funkar det som en förlängd garanti från 1 till 2 år. Och kan kunderna lita på det också i fortsättningen, att det kommer att funka, ja, som en garanti? Absolut. Ja, generösa möjligheter att reklamera fel och ett helt års extra garanti lovade alltså Saab-chefen. Men hur blev det då egentligen? Ja, välkommen säga till dig, Ulla Levin. Du och din man köpte en ny Saab 900. Vad hände? Ja, vi hade många problem med den där bilen. Bland annat bärgning har du berättat. Ja då, vi fick lov att bärga den vid ett tillfälle. Mm. Efter alla de här verkstadsbesöken då, så fick ni det här brevet från Saab-chefen där man lovade en generös garantihantering. Hur uppfattar du det? Ja, jag kände det lite som ett hån eftersom vi inte hade fått del av det där. Varför hade ni inte fått det? Ja, eftersom Närkes bil inte tyckte att det var något fel på vår bil. De tyckte inte det var något fel på bilen trots upprepade besök. Det gick så långt så att bilfirman till slut tog tillbaka den här bilen och det till ett pris av 153 000, alltså 62 000 kronor mindre än vad Levins hade gett för bilen. Då hade den rullat bara 700 mil. Hur kändes det? Ja, det var väldigt tråkigt. Naturligtvis. Vi kan inte lita på Saab längre. Ni förlorade ju väldigt mycket pengar där. Ni kanske hade kunnat behålla en del om ni hade bytt till en ny Saab, men det gjorde ni inte. Nej, det hade vi kunnat göra naturligtvis, men vi litar inte på Saab längre. Så därför valde vi ett annat märke. I praktiken kan man säga att Levins fick betala för att bli av med sin krånglande Saab. Vi har pratat med försäljningschefen på Närkes bil, han heter Hans-Göran Norberg. Hans kommentar är att Levins bil är såld till en ny ägare som enligt Norberg inte haft några som helst problem. Och han fortsätter, jag citerar, om man som Levins inte litar på sin Saab så kan det vara psykologiskt betingat och har ingenting alls att göra med bilens kvalitet, säger alltså Saab-handlaren i Örebro. Ja, Ulla, hur känns det att få höra det här? Det känns som ett slag i ansiktet och jag tycker det är försök till bortförklaring bara. Det låter ju som ni inte har haft något fel på bilen. Ja, det hade vi och vi har ju EMS protokoll här som visar att det var fel på bilen. Tack ska du ha. Ja, det här är ett exempel på hur olyckliga Saab-ägare har behandlats utav Saabs återförsäljare. Stick i stäv alltså med löftena från högsta Saab-ledningen. Tydligen har inte alla Saab-handlare lyssnat på direktiven från sin chef, direktiv som var solklara. Och det är klart, har man alldeles för mycket fel och man liksom känner sig otrygg med bilen,
Då kan det finnas fall där man byter bilen. Ja, förlängd garanti och utbyte av bilar som man inte litar på, ja det lovar Saab-ledningen. Men det struntar alltså en del Saab-handlare i. Och i Levins fall så köpte alltså Saab tillbaka bilen till underpris för att sedan sälja den en gång till med vinst. Vi vill gärna komma i kontakt med fler Saab-ägare för att kunna ge en fullständig bild utav Saabs garantierbjudanden.